Sportisar, tack för alla krya på er. Krya på mig. Det har jag gjort. Fortfarande lite hes och lite harklig, men inget problem med halsen. Försökt sova, vilket kan vara lite svårt om man har druckit för mycket grönt te som innehåller för mycket koffein. Men i alla fall vilat, vilket är en utmärkt medicin. Så ni undrade om det var bladlöss. Det var spindlöss jag haft i den här. Den är inte direkt liten, som ni ser. Men den har bara 3 blad kvar plus någonting annat. Den växte väldigt fort och han inte, tror jag, bilda någonting. Nej, det var den här som fick en stycken liten paprika. Fråga mig inte vad det här är någon som vet det. Och här är ett annat träd som jag inte heller vet vad det kommer ifrån för frö. Men jag hade lite jord över så jag satte blandade frön. Den här har också drabbats av spindlöss, men verkar ha konstig färg ändå och verkar inte lida så mycket som chilin gör av just spindlöss. Tomatplantor är helt förskonade från spindlöss, märkte jag. Och det var tydligen bra även att sätta tomatplantor bland chilin, för de skrämde bort spindlöss. Alltså, de chiliplantorna som stod bland tomatplantorna klarade sig ganska bra. Men det har hänt andra saker också, förutom jag och mina växter som inte har varit helt friska. Trump lyckades med Serbien och Kosovo. Lite lustigt här hur han har blandat in ambassaden i Israel med någonting. Men det här verkar vara ett standardtrick som Trump använder för att få en förhandling att gå framåt. Han kastar in nya variabler och till slut så finns det så många variabler att folk inte kan säga nej till att sluta någon slags samförstånd i alla fall, istället för att bara ha den här låsningen. Så det är svårt att inte ge Trump credit för det här, för det verkar vara helt och hållet han, eller i alla fall hans indirekt från Trump, hans administration. Vilket förstås alla de här som tycker att Trump är det värsta i hela världen inte kommer att erkänna. Och nu har det kommit någonting vi kan kalla för losers and suckers hoax. Där idén då är att enligt några anonyma källor så ska Trump ha kallat döda veteraner för förlorare och suckers. Trump har sagt saker i den här riktningen, kan man säga. Han uttalar sig å soldaternas vägnar för att han tyckte att de inte ska vara suckers som bara får åka ner till Irak och slåss där. Då här var väl 2013 eller någonting han twittrade om där. Och det var förstås inte, det var utav respekt för soldaterna, inte tvärtom. Och han har kallat John McCain för en loser bara för att han blev fasttagen. Vilket också var ett uppenbart skämt. Men vi har en stor del av folk som inte begriper skämt. Men nu har det till och med kommit ut en NATO-general för detta Supreme Allied Commander över Europa 2009 till 2013. Det här stolpskottet tror helt fullt och fast på den här artikeln i The Atlantic, vilket är obegripligt. Varför skulle någon anställa en så komplett idiot som går på vad som helst som general? Vad kan fienden göra? De behöver bara kasta några lögner och så tror den här ärthjärnan på det. Men det här är väldigt nyttigt för er. Det är väldigt lätt för er att se vilken media ni kan lita på och vilka ledare som har lite vett och inte tror helt fullt och fast på 4 anonyma källor ifrån en tidning som är under all kritik, som inte har någon trovärdighet alls. Så dåliga nyheter men bra nyheter, för det gör det jättelätt för er att göra en överslagshandling och se vilka ni kan lita på. Den här studien ifrån Spanien som visade att det var mycket lättare att klara sig ifrån att komma in till en intensivvård om man fick stora mängder D-vitamin samtidigt som de fick hydroxyklorokin och azithromycin.
kommer nu ytterligare en artikel längst där nere. Hittade ett fel där, hoppas de har rättat det till nu. Jag kan rätta mig själv också. Det var inte en chans på miljarden att det här skulle vara slumpmässigt, utan det var en chans på miljonen. Så det finns stor risk att de här resultaten inte berodde på just att D-vitaminet var effektivt. En chans på miljonen, lite mindre än det. Det finns en överslagsuträkning där nere som ger ett ungefärligt värde på hur om den här slumpmässiga felfördelningen där ena gruppen fick 50% och den andra bara fick 2% på ICU eller på IVA som det heter på svenska. Sen har de experimenterat med Ivermectin och någonting som heter Carrageenan, som är någonting man får från röda alger som används lite grann för hosta och sånt allmänt. Men de har gett det här till folk i förebyggande syfte och hela 58% av de här, det var tydligen folk som jobbade i vården, blev smittade av covid, vilket var en löjligt stor summa. Det har jag inte varit med om att så många blivit smittade någonstans. Medan 0 Ivermectin och Carrageenan delen blev smittade. Så det här, om det här håller sig så är det någonting som funkar. Det är tydligen ganska dyrt att administrera den här Carrageenanen. Också någonting som får utredas framöver och se. Men intressant att vi inte hör någonting om det här i svensk media och ingen skriver någonting och det verkar helt ointressant och ingen bryr sig om något sånt här, utan det är tydligen man ska skrika strategi och prata masker och annat trams. På grund av att vi har journalister, både de oberoende och de mer etablerade, som inte kan bedöma vad som är viktigt för er. Det är kanske inte så viktigt om ni inte är läkare, men är ni läkare så är det viktigt nog för att ta upp det till alla, tycker jag. En artikel som är ganska hemsk, för den är skriven av någon som argumenterar emot D-vitamin, men den är bra på det sättet att den förklarar historiskt sett hur man hade väldigt mycket D-vitamin i allting, och sen kommer de med förstås de här lögnerna att det var för mycket D-vitamin så att folk blev förgiftade, vilket inte är riktigt helt sant. Det som händer när du äter mycket D-vitamin, inte så här jättemycket, det kan förstås orsaka problem, men om du äter lite för mycket så kan det blotta att du har K2-brist, och då kan du få problem med att du får mycket kalcium i blodet och så. Men har du tillräckligt med K2 så håller sig kalciumet precis där det ska hålla sig. Och slutligen så tänkte jag tjata lite grann om Filippa Reinfeldt. Hon är tydligen HTPQ-talesman för Moderaterna. Och tydligen måste man vara duktig med kokain då. Det var hon som gav 10 000 kronor till Erik Reinfeldt så att han kunde till exempel köpa lite knark. Vad skulle han annars med så mycket kontanter att göra? Han trodde att hon var införstådd med det, eller som det rätt. Jag ska inte säga vem som har rätt av dem. Jag säger bara så här. Är man inblandad och knarkar och så vidare och har höga befattningar så kan man lätt kompromisseras. Och du ska inte lita på såna här personer som det kan utövas utpressning emot. Så därför, om de knarkar och så vidare, det är inte problemet som jag ser med det. Bara ta lite kokain någon gång ibland. Men problemet är att det kan utnyttjas av riktigt kriminella personer som sen kan styra de här småknarkarna genom deras barn till exempel. Så det är därför vi måste hålla en nolltolerans på sånt här, och vi måste naturligtvis sluta lyssna på media som vägrar rapportera detta och försöker gömma undan det. Det är inte bra av dem. Och med det så verkar min röst ha blivit bättre efter att ha pratat ett tag, så det är bra. Så vi ses
imorgon. Jag väntar fortfarande på en hund som jag hoppas kommer strax.